som saker. Jeg tror du litt bedre til meg. Ja, kan vi deppe litt mer? Men har du to lykter på? Ja, det korset. Ja, den andre lykten du har på. Det den. Kan du deppe den litt mer? Ja. Går det an? Jag har de... Jag vet inte. Hur är det? Det är en rullastund. Det är en rullastund. Det är en rullastund.